Katten av Willy Kyrklund ingår i samlingen Den överdrivna älskaren från 1957, uppläst av mig, Nanna Karlstedt. Ska man skylla kattens död en majnatt i kvarteret Sparslanten vid Mälarhöjdsvägen? Och vilken majnatt, med skira björktoppar mot en blek himmel, blek av måne och gryning, blek av en sakta bris på väg mot ett lågtryck söder om Spetsbergen, blek av förväntan, Nordens bleka förväntan i en vårnatt i kvarteret Sparslanten, och dessa stjärnor som kretsade i björkarnas toppar, björkarna som man hade lämnat kvar när Sparslanten byggdes för deras skönhetsvärdes skull, inspekterade och godkända av hälsovårdsnämnd och byggnadsnämnd och stadsplanenämnd med flera nämnder. Nordens bleka förväntan, dess nattfuktiga jord där ekorrbär, kovall och längtan gror. Ska man skylla kattens död i denna majnatt av alla majnätter? Och det skulle ju komma efteråt andra majnätter som var sådana som nätter mest och som nätter hade varit före den natten. Nätter av rimlig tillfredsställelse för all del, eller kanske till och med av mera njutningsfull njutning. Vad kan man veta härom? En kvinna vid namn Birgit. När hon stod i badkaret och kämpade med duschen visste hon att hon var bra. Hon var nöjd med sin kropp, rätt så nöjd. Och hon duschade sig på alla ställen, vred på mera vatten, hårt, hårt, som en tvingande fors, som en piskande bränning. Hon kämpade med duschen som Danae kämpade med guldregnet. Med guldregnet. Och en man vid namn Egil, matematiker till yrket, statistiker, hennes man som hette Egil. När han var på jobbet och skulle slå upp någonting, vad det nu var, och tog ned boken från hyllan och bläddrade tankspritt, vad det nu var. Och denna anhopning av siffror och formler, denna härsmakt av symboler uppställda i rader och kolonner och matriser. Och se dessa diagram, dessa kurvor, sällsamma projektioner av verkligheten. En bild av tillvaron abstraherad till en enda linje. Att vara bortom gott och ont är väl ingenting särskilt med. Det är ju varje springpojke nu för tiden. Men att vara bortom livet och döden, det är endast befolkningsstatistiken och Gauss felfördelningskurva. Vad det nu var, man är ju bara en människa och bryr sig väl matematiken om ifall en man vid namn Egil lyckas lösa detta problem eller ej. Vind i lindarnas kronor, vind i deras grenar, prasslar emot fönstret, knackar på rutan, eftermiddags sol på Statistiska centralbyrån. När han var på jobbet och skulle slå upp någonting och bläddrade genom sidorna och plötsligt upphörde att bläddra just som han kom till en längre utveckling av sin A och kos B. Den vågiga sinuskurvan, den behagfullt rundade sinus, bukt, barm, sinus, sein. Men jag, Egil, ska icke behöva dyrka den abstrakta gudinnan alena. Om jag så aldrig i livet ska bli klar med mitt specimen. Ikväll
Han andas tungt och kisar med ögonen. Den höga gudinnan, den mångbröstade sinusoiden. Men icke henne alena. Nätter hade varit, skulle komma kanske än en gång av mera njutningsfull njutning. Om det nämligen vore så att man kunde mäta njutningen på ett objektivt sätt, vilket man givetvis inte kan, lika litet som smärtan. Och om njutningen härutinnan påminner om smärtan, så är det väl det enda avseende i vilken njutningen har lyckats bringa det därhän. Därhän att likna sin storebror. Nätter hade varit, skulle komma. Men denna natt, som alltså för kattens del var den sista, var en mycket underbar nordisk vårnatt, då kylan stiger upp ur jorden som en sakta vind ur mullen, då många rötter dricker kallt vatten, då många fötter blir våta om de vågar, då himlen bleknar i norr. Det hade varit kvällsbjudning hos Hås. Ska man skylla kattens död på denna kvällsbjudning? Eller ska man skylla den på att en av gästerna vid namn Pettersson 20 år tidigare hade mött sin älskade på en gata i Malmö tillsammans med en som var flottare klädd? Eller ska man skylla den på att före detta sjökaptenen Engman, numera i Tändsticksbolagets tjänst, hade kommit hem från Indien? Eller på att Birgit hade glömt att stänga vindsdörren när hon den eftermiddagen hängde ut småbarnstvätt på takterrassen? Liksom ett flodsystem uppströms i tiden förgrenar sig orsaken till den mest obetydliga händelse, till att ett löv faller till marken eller en man. Pettersson, för att börja med honom, var i verket från 9 till 4 eller från 9 till 5 med avbrott för lunch. Därmed är allt sagt om Pettersson. Nej, icke allt. I själva verket var Pettersson en riktig djuping och en man av ett ovanligt klart och konsekvent förstånd. För 20 år sedan hade detta klara och konsekventa förstånd sagt åt honom att han borde bli den perfekta statstjänstemannen, och så hade han blivit det. Som jag nu lever är jag till hälften död, sa han. Om han hade varit mera patetiskt lagd hade han tillagt, och jag beklagar det inte. Men eftersom han icke var patetiskt lagd så tillade han ingenting. Pettersson hade inte de laterna att han kunde påräkna något mera betydande avancemang. Han traktade icke efter höga inkomster heller. Han var fullt nöjd med sin lön och åsåg med jämnmod att den skulle ökas efter så och så många år. Jag borde förstås koppla ifrån på kvällen med en bok eller någonting. Men i allmänhet blir det så att jag förbereder mitt arbete för nästa dag. Är det något fel med det? Naturligtvis inte. I varje fall inte ur statens synpunkt. Pettersson var gift och hade 3 barn. Vid ingående av äktenskap hade han ansträngt sig att finna någon som var jungfru. En blyg och fattig flicka med alldagligt utseende och en del religiösa idéer visade sig slutligen uppfylla detta krav. Pettersson erbjöd henne sin kärlek och en tryggad ekonomisk ställning, och hon var naturligtvis glad att acceptera. Äktenskapet blev mycket lyckligt. Det kunde man se på fru Pettersson som blomstrade upp, födde barn, vårdade dem ömt, älskade herr Pettersson, skötte huset, målade läppar och naglar,
köpte sig välsittande kläder och lade av de religiösa idéerna som inte mera fyllde någon funktion. Där ser man, sa Pettersson anspråkslöst, vad den ekonomiska tryggheten betyder för ett äktenskap. Han älskade henne uppriktigt på sitt konsekventa sätt. Han hade inga hemligheter för henne. Han berättade åt henne allt som han trodde skulle kunna intressera henne och tog med intresse del i allt som hon berättade vid middagsbordet, vilket mest rörde huset förstås. I någon mån slaktaren på hörnet. Men den här slaktaren var en så till den grad kötslig person att Pettersson var övertygad om att förhållandet skulle förbli platoniskt. För resten låg han med henne 3 gånger i veckan i en utmärkt bekväm dubbelsäng av italiensk typ, så hon var inte vanlottad. I sin ungdom hade denne Pettersson varit en inte särskilt lovande ung man med oregelbundna vanor, utan det ringaste intresse för statens förvaltning och utan någon förståelse för kärlekens ekonomiska förutsättningar. Hans tillvaro hade varit bohemisk och hans klädsel ovårdad. Ett ådagalagt intresse för den fransyska litteraturen. För den fransyska litteraturen jämte någon tids vistelse på vänstra Seinstranden hade ådragit honom benämningen parisiska Pettersson. Men den tiden var förbi. Den hade tagit ett plötsligt slut en eftermiddag 4 för 20 år sedan, då han mötte sin själs älskade på en gata i Malmö. Den själs älskade var en charmant ung dam, lika vacker som intelligent. Hon och Pettersson hade tillsammans genomströvat den fransyska litteraturen, och icke bara den. Men aldrig hade han sett henne vackrare och sannolikt inte heller intelligentare än när han oförmodat mötte henne denna eftermiddag, just som hon stod i beråd att stiga upp i den andra mannens bil. Den andra mannen var tillfälligt i staden. Han var attaché, mycket verserad, klädd i en för årstiden lämpad ljusgrå flanellkostym. Pettersson var vid tillfället iförd peignoir. Det blev ett oförglömligt möte, i varje fall för Pettersson. Som den själs älskade efteråt förklarade för Pettersson: jag vill leva, jag måste leva, jag känner att jag absolut vill leva. Men Pettersson blev i denna stund mycket led vid att leva. Och hans klara förstånd sade honom att det fordras en särskild begåvning för att leva, en begåvning som sitter i tummen. Och han insåg att om man icke har denna begåvning så gör man sig bara löjlig med att försöka leva. Och även om man tar på sig att bli utskrattad för att få vara med, så hjälper det inte. Även om man förstår hur det går till, så hjälper det inte. På detta sätt hade Pettersson kommit att inse betydelsen av statens förvaltning och kärlekens ekonomiska förutsättningar. De flesta av hans kollegor, i varje fall de som hade sådana later att de kunde påräkna avancemang, tyckte att Pettersson var en synnerligen slät figur. Fast mycket, mycket nyttig förstås, mycket nyttig. Någon måste ju arbeta också om någon ska kunna avancera. Pettersson hade inga invändningar att göra. De hade ju rätt. På sätt och vis beundrar jag dem för deras aningslöshet, sa han. Dessutom är det rationellt av mig att beundra dem, eftersom de kommer att avancera och bli mina förmän.
Det underlättar mitt arbete. Detta sade han till Egil. Han och Egil kände varann sedan skoltiden. Men medan Pettersson sedermera gjorde sig löjlig med att springa efter livet i sin peignoir hade Egil ägnat sig åt sina studier, matematik, statistik och fysik med nit och hängivelse och i vederbörlig ordning avlagt en god examen. Birgit hade han träffat på en fest på kåren. Om man inte hade träffat Birgit, noga taget var det ju Birgit som hade träffat honom. I själva verket var det i hög grad Birgit som hade träffat honom. Han hade varit nästan färdig med sin examen. Fast det hade naturligtvis inte spelat någon roll för Birgit. Inte för Birgit. Kanske för någon annan. Hon hade naturligtvis tyckt att han var klyftig och sådär. Fast naturligtvis mest sådär. Klyftiga fanns det ju många andra som var. Kanske till och med klyftigare. Kanske fanns det också andra som var mera sådär. När allt kommer omkring otvivelaktigt. Den höga gudinnan, den mångbröstade sinusoiden. Hon brydde sig inte om huruvida man var sådär eller inte sådär. Hon såg till klyftigheten alena. Och säga vad man vill om förståndet. Det är naturligtvis begränsat på många sätt. På många sätt till sin kompetens och enögt och vad man vill. Men det är slitstarkt. Slitstarkare än det där. Naturligtvis deklinerar också intelligensen med åren, liksom alla mänskliga funktioner. Noga taget börjar väl förfallet redan i 20-årsåldern. Men för intelligensens vidkommande kompenseras ju detta av den ökade mängden förvärvade färdigheter och kunskaper. Särskilt matematiker visar sig ofta synnerligen verksamma och produktiva upp i höga ålderdomen, 80-90, så som man kan se av matematikens historia. Ända tills man dör eller får hjärnblödning. Beständigare gives icke en människa, och särskilt matematiker. När det gällde det där så hjälpte det inte lika mycket med förvärvade färdigheter och kunskaper. Snarare tvärtom. I viss mening absolut snarare tvärtom. Dumt va? Men livet är irrationellt. Eller som man också säger, idiotiskt. Men den höga gudinnan skulle inte svika honom. Hon hade den fördelen, den höga gudinnan. Enögd, mångbröstad, svagt leende. Statstjänsten har förstås vissa företräden när det gäller beräkning av tjänsteår, sa Pettersson. Ens hustru kan få för sig att nu är kärleken slut och nu är det slaktarens tur. Men på tjänsteårsberäkningen kan man lita. Den sviker inte. Det är inte mitt fel att livet är idiotiskt. Det är inte mitt fel. Det är inte Birgits fel. Jag har gjort vad jag har kunnat. Det har alltså gått så där att jag säger jag har gjort. Men ingenting har ju skett. Absolut ingenting har skett. Inte den svagaste lilla spricka. Utom just detta att jag sa nyss jag har gjort. Men detta var en felsägning. Rena felsägningen. En lapsus linguae utan tvivel. Förvisso, just en sådan felsägning som röjer den svagaste lilla spricka i godset, som alltså finns där. Nej,
Nej. Men jag skulle kunna göra vad som helst. Jag skulle avstå från vad som helst om jag fick behålla. Inte skulle du väl avstå från mig ändå, sa den höga gudinnan svagt leende. Ja, sa Egil. Vad är en människa utan kärlek? Trasor och halm. Du talar som du har förstånd till, sa den höga gudinnan. Det är nämligen ingen risk för att du skulle ställas i det valet. Mig får du behålla, men det som vissnar i människornas händer, det får du under inga omständigheter behålla. Detta är alls icke något val för dig. Det är ett dekret. Det är för att du inte har något val som du tar stora ord i munnen. Men jag är inte ledsen på dig. Jag bryr mig ändå inte om sådant som du vet. Jag förlåter dig gärna. Med eller utan stora ord tänker jag göra mitt yttersta för att opponera mig mot detta dekret. Och eftersom du inte bryr dig om, så får du vänta. Ja, sa den höga gudinnan svagt leende. Jag väntar. Göra mitt yttersta. Vilket yttersta? Detta är som att försöka lyfta en dimma. Det finns inget handtag. Förnyelse. Hade Birgit talat om förnyelse? Man måste förnya sig. Vilket vidrigt ord. Vilken motbjudande försköning av anpassliga Antons utmärkta konst. Utnyttja konjunkturerna. Livet, min gosse, livet är praktik. I livet kommer det inte an på savoir inte. Det kommer an på savoir-faire. Sitt du hemma med din savoir, med din lavoir, med din samovar. Det kommer du inte långt med. Detta gäller livet överhuvudtaget, sa anpassliga Anton. Vad speciellt beträffar kärleken så är det bara att byta. För jag inte vet om kvinnor, vita, bruna eller svarta, alla är sig lika. Man börjar med att tala om någonting allmänt, någonting som ger sig av tillfället. Sedan övergår man så smått till att tala om män och kvinnor, hurudana de är och kärleken hurudan den är, och gör en försiktig beröring av hennes skuldra eller arm. Sedan är det bara att avancera och resten går av sig själv. Och du kan kalla det för vad du vill, men förnyelse är det fina ordet. Ja, ja. Ja, man måste tro på experten. I fråga om hårklippning så tror jag på frisören. I fråga om livet så tror jag på anpassliga Anton. Och förresten så är det bara i början som det gör ont. Sedan kommer det givetvis att vara mig likgiltigt. Vilken utmärkt tårta, sa Pettersson till fru H. Pettersson hade en förmåga att säga en trivialitet så att den gick genom märg och ben. Eller om det bara var Egil som tyckte så. Jag är visst mycket nervös ikväll, tänkte han. Och jag överdriver. Efter reglerna var det förstås snarare kapten Engmans historier som borde gå genom märg och ben. Och det gjorde de förstås, inte tu tal om den saken. Han berättade nämligen om tigerjakten i Indien. Alla lyssnade med tårta i munnen, ty det är alltid spännande att höra berättas om tigerjakten i Indien av en som har varit med själv. En gång mötte han tigern oförhappandes mitt på landsvägen, ensam. Klockan 5 på eftermiddagen. Det var en tidig tiger. Tigern var också ensam, men det tänkte den inte så mycket på.
Han, Engman, tänkte på det så mycket mer, för han var obeväpnad så när som på en cigaretttändare. Det var på landsvägen mellan Chicholi och Bolpur, Central Provinces, eller Madhya Pradesh som det heter nu för tiden. En vacker trakt, rätt kuperad delvis och täckt av yppig monsunskog. Branta klev, inhägnade gläntor och tovig grönska under höga starkstammade träd. Detta är den merkantilt värdefullaste delen av Indiens skogar. Bambudungar sprutande upp ur ravinerna i täta kaskader av gult och grönt. Detta landskap gillas även av tigrar. Tigrar älskar det. Jag kom på cykel och fick syn på tigern som just som jag kom rullande med måttlig fart i en utförsbacke. Tigern stod där nere, tvärs över vägen och tittade på mig, orörlig på tigrars vis. Så länge tigern vet sig osedd så går den i allmänhet undan. Men om man är otursam nog att möta den så går den inte mera undan, eftersom detta vore under dens värdighet. Att då vända ryggen till att fly, det är detsamma som att vädja till tigerns goda hjärta. Det har ännu aldrig lyckats någon, särskilt inte i en uppförsbacke. Att fortsätta framåt är att utmana tigern på att slåss, vilket man ogärna gör om man är beväpnad bara med en cigaretttändare. Om det hade varit en björn hade det varit en annan sak. Den svarta björnen är under alla omständigheter synnerligen otrevlig och aggressiv, i motsats till tigern. Men den är egendomligt nog särskilt rädd för eld. Jag har inte varit i tillfälle att pröva det själv, men jag har träffat erfarna jägare som har bott där nere i hela sitt liv och som har försäkrat mig att den svarta björnen kan man skrämma med en obetydlig liten eld. Det är ett enda sättet att klara en tiger, för den händelse att den inte är en man-eater, förstås i vilket fall det inte finns något sätt, är att visa sig lika värdig som den. Detta tillgår sålunda att man fortsätter snett framåt åt det håll som tigern kom ifrån, liksom om detta hela tiden hade varit ens mening. Om allt går väl så fortsätter tigern snett framåt åt andra hållet, liksom om detta hela tiden hade varit dens mening. Bägge har varit lika värdiga och ingendera har gått ur vägen för den andra. Jag bromsade in och körde cykeln av vägen in i djungeln på vänster hand. Sedan fortsatte jag springande genom underskogen med cykeln lyft över huvudet. Skogen var gles, lyckligtvis, och tämligen lätt framkomlig. Jag passerade en uppröjd plats kring ett mahua-träd som fällde sina blommor. Det var i den månaden. Det var ännu eftermiddag. Det var ännu solfläckar på marken. Det var ännu knappt en minut sedan jag lämnade tigern. Det var ännu en chans. Jag var ohyggligt rädd. Jag tror att jag aldrig har varit så rädd i hela mitt liv, fast jag nog har varit rädd många gånger. Jag klarade mig förstås. Eljest hade jag inte varit här och tog mig tillbaka till vägen ett stycke längre fram. Jag upp på cykeln och trampar för brinnande livet hela vägen hem som om jag hade haft tigern i hälarna på mig. När jag kom fram var jag alldeles utmattad. Att kapten Engman hade varit rädd, att han
utan omsvep tillstod detta, gjorde intryck på alla. Till det var uppenbart att kapten Engman inte var den som blev ängslig i första taget. Han hade gått i engelsk tjänst under kriget i de bortre indiska vattnen, suttit i japansk fångenskap på Malacka, flytt, enrollerat sig i Mountbattens armé, kämpat i Burma, förvärvat en rad utmärkelser, slutligen blivit svårt sårad. Därhän att han efter kriget fått lov att uppge sjön och ta ett jobb på tändsticksbolaget i Indien. I bolagets tjänst hade han gjort sig värdefull som övervakare av hyggena. Han hade aldrig något bråk med avverkarna. Han hade ett sådant sätt, kapten Engman, att folk gjorde vad han sa till dem om, utan att det behövde bli någon vidare diskussion. Han var i Sverige på sin ledighet. Men när de sedan höll på att lägga sig, Egil och Birgit, och Birgit händelsevis yttrade någonting, i förbigående givetvis och än sen. Men herregud, han är ju en mycket enkel kille. Han är mycket klar och redig och tillförlitlig och har en viss humor. Men han har ju precis bara följt sin natur, sådan som den har varit från begynnelsen. Han har aldrig behövt välja bort någon del av sig. Han har aldrig behövt dissekera fram den simpla, nakna roten till sina handlingar. Jaså, på det viset. Och vad skulle det vara för en simpel, naken rot? Natten är ljuv. Människans strävan att utföra vissa handlingar som är intellektuellt oanständiga. Oj då. Och vad skulle det vara för sorts handlingar? Natten är ljus. Det är svårt att säga exakt, därför att ingen ännu har kunnat utföra dem. Alla våra handlingar, sådana som de sedan utfaller i verkligheten, är gjorda för att passa in i ett livsmönster, i en miljö av ett eller annat slag. Och man ska inte komma med beskyllningar som man inte kan bevisa. Natten är tyst. Varför denna besynnerliga hänsynsfullhet mot en kapten? Den simpla roten var allt en baddare till att slingra sig. Jag gör förstås undanflykter. Det föreligger förmodligen ingen principiell svårighet att uttrycka sig klarare. Vad vill du då göra, Egil? Säg åt mig, natten är barmhärtig. Jag vill inte göra någonting. Du är tokstollig. Nej, min älskade. Jag är inte tokstollig. Ingenting i världen är så svårt som att vara tokstollig när man inte har begåvning för det. Många har ansträngt sig därmed tills blodet har sipprat fram under naglarna och de har ändå inte lyckats. Det var när de höll på att lägga sig, fast det gick lite trögt. Man hade ju varit borta och man var törstig och behövde dricka. Och det var en så vacker natt. Se, det ljusna redan. I detta ögonblick började katten skrika. Hur katten hade hamnat på balkongen var obegripligt. Men den måtte ha kommit ner från taket på något sätt. Det var i sjätte våningen, den översta. De skulle just till att lägga sig. Men det gick lite tveksamt med det där läggandet, liksom om man inte riktigt visste hur man skulle bära sig åt. Lägga sig förstås. Det är väl enkelt nog. Har man aldrig gjort det förr? Och så den där katten som skrek och skrek. Man kunde faktiskt bli nervös med mindre. Det var ju aldrig som om den hade suttit strax utanför balkongen. Men det var förstås björken som den hade klättrat upp i och skrek. Det lät som om
Det lät som ett gråtande spädbarn ömsom som en ond ande i natten. Birgit gick och såg till ungen. Han sov så sött med sängen full av leksaksbilar. Katten skrek. Om det här ska fortsätta så blir jag vansinnig. Egil gick i köket för att hitta någonting att kasta på kattfan. Han kom tillbaka med några tomflaskor. Du får inte kasta flaskorna. Tänk på skärvorna och alla barnen som leker här utanför. Egil förde tillbaka flaskorna, gick till bokhyllan och valde ut Kärlekens karusell samt ett verk om själavandring. När han öppnade balkongdörren stod katten där. Det var en ovanligt stor och motbjudande katt. Den stod där och spände med en sorts hånflin i sitt fläckiga ansikte. Dra åt helsike, sa Egil. Katten gnäggade. Egil stängde hastigt balkongdörren, avstod ifrån Kärlekens karusell och själavandringen och hämtade istället sopborsten. Han öppnade ytterdörren och stängde omsorgsfullt om barnkammaren. Gick så åter till tals med katten. Ut! Kommenderade han. Katten gjorde sig ingen brådska. Den trivdes plötsligt bra där den var. Inget extra besvär för mig, tack. Jag klarar mig nog. Egil måttade efter den med sopborsten. Katten slank undan. Det var besynnerligt att en man som Egil kunde förlora självbehärskningen så plötsligt och så fullständigt. Egil, vad tar du dig till? Sluta upp med det där. Är du från vettet? Kom bort därifrån. Katten kom först. Den var sårad. Den for genom våningen och slank ut genom den öppna ytterdörren. Egil efter med sopborsten. Om katten hade fortsatt nedåt eller om Birgit hade stängt vindsdörren så hade Egil inte hamnat uppe på taket. Då hade han inte behövt springa efter katten längs takrännan på 6 våningars höjd. Han hade inte kommit att ta så idiotiska risker, trotsa sådana faror och riskera en så flagrant ärelös död. Birgit åsåg kampen från takterrassen, stod och klamrade sig hårt vid terrassräcket. Vad kunde hon ropa utom hans namn? Hans namn? Vad kunde hon utom att han var galen? Och be honom tänka på ungen. För Guds skull på ungen. Det räckte inte så länge heller. Men länge nog för att räcka en evighet. Katten som var sårad. Som icke uppfattade att Birgit var ofarlig. Blev trängd i ett hörn av taket. Och då den inte vågade hoppa fick den ryggen knäckt av sopborsten. Egil bar ner den i våningen hängande i svansen. Ska vi låta preparera fällen, sa Egil. Hänga den ovanför soffan eller ha den som matta i sängkammaren. Prata inte smörja. Du slänger den ögonblickligen i sopnedkastet. Egil gjorde det. Så gick han och tvättade händerna. När han kom in i sängkammaren vällde gryningen in genom fönstret. Kom då, sa Birgit. Kom då. Kom. Kom. Slut.